Ja, jag har faktiskt inga speciella planer. Jag känner att om vädret bjuder på sig själv så blir det nog att stanna i Stockholm och i Sverige under sommaren. Annars kanske det blir en veckas utlandsresa bara för att ta det lugnt, få lite extra sol och må bra. Det hade nog varit att få åka till Karibien igen. Det var helt fantastiskt. Det var en upplevelse utan dess like. Och där 4 dagar, en snabb visit egentligen, men jag hade kunnat stanna där hur länge som helst känns det som. Badanka, hoppar i vattnet så fort jag får chansen. Jag tror nog jag svarar precis som väldigt många andra. Hank, han kör ju som en jäkla maskin konstant. Jag är imponerad. Jag? Nej, jag vet inte. Det hade ju varit roligt, men jag tror Slava faktiskt. När vi har kört på isen nu så det finns ju vissa man känner som målvakt att de här, de är giftiga i avsluten och Slava är en sån där som man bara hoppas att pucken ska träffa en för att den inte ska gå i kassen. Ger man honom chansen så tror jag han kan stänka in många baljor i vinter. Ja, skulle det vara? Det hade nog varit Erik Nyström alltså. Han är snål, känner jag. Det är inte det man vill ha på en semester. Ganska klassiskt. Vaniljglass, gärna lite chokladkross i en skål. Stor skål ska det vara, med en stor sked. Då blir jag glad. Solglasögonen. Väldigt enkelt. Vita sneakers, shorts och t-shirt eller skjorta. Strand. Jag gillar inte att bara ligga i solen. Vill helst ha rörelse konstant. Ska jag vara ärlig så ingen av dem, men måste jag välja så tar jag nog hellre Gyllene Tider. Thomas Ledin har aldrig varit någon favorit i mina ögon. Eller öron.